11:55. Enligt en matematisk modell kommer antalet invånare i en stad att minska med 400 personer per år. Idag är antalet 38,300. Skriv en formel för antalet invånare n efter x år. Som jag så, så kan vi skriva n där nu då, därför är det den som de vill att vi ska göra. Men som sagt, jag vill påpeka ändå att jag skriver x där, därför jag vill att vi ska, att ni förstår att det finns krav att efter x år, så det finns x där. Så från början, 38,300. Det minskar nu, så istället av det positiv eller plus, då subtraherar vi istället den här gången. 400 gånger x. Och det är många kommuner i Sverige som hade det här problemet att minska invånare. Förut, men jag vet inte nu för tiden. Men förut det finns problem med det. Så det här är en av dem kanske som de har tagit fram, matematisk modell.